numera våran handlarkollega och före detta vd ICA-förbundet. Välkommen Klass, det här ska bli jättespännande. Tack. Scenen är din. Per sa till mig att nu får det inte vara så långrande, men man tar ju en väldig risk när man släpper upp mig, och det så är det. Och så kan man ju fråga sig vad rubriken ska vara på det här. Det, någon skulle säkert säga i huvudet på en gammal gubbe kanske, men vi får väl se vad det leder till. Jag har inte riktigt klart för mig själv vad det här kommer ta vägen, men jag har gjort en bruttolista som jag har lagt i kronologisk ordning. Jag kommer inte plocka allt ur den, men jag kommer väl ta lite nedslag lite här och där. Och jag vet ju inte riktigt vad ni vill ha, men det kommer väl vara lite grann klasse i hur jag upplevt saker och ting. Men framförallt hur jag upplever att ICA har utvecklats över de här åren som jag varit med. Och då menar jag inte bara de 10 sista åren, även om det kommer kanske vara lite mer koncentrat där, utan jag kommer ändå ta mig friheten att göra ett avstamp när jag kom in i det här en gång i tiden. För jag tycker att det är lite fantastiskt alltihopa. För det första kan jag säga, det är faktiskt precis 30 år sedan jag var på mitt första årsmöte. Det känns lite häftigt bara det. Jag minns så väl, vi var på Industrisalen på Storgatan och Thomas Samuelsson var ordförande, och jag tyckte det var helt otroligt att vara här på Industrisalen och se Thomas Samuelsson, och Åke Hägerman var ekonomidirektör, kommer jag ihåg. Och, ja, det var en massa människor. Jag vet, är Lennart Andersson här förresten, eller? Nej. Men Lennart och Arnes pappa Bea, kommer jag ihåg. Han var aktiv i raderna där. Man såg inte att han stod upp förvisso, för han var ganska kort. Men och P.O. Bengtsson i Bredäng, han var valberedningens ordförande, kommer jag ihåg. Det är mycket sådana här klara minnen. Och jag menar, det är just det faktum att man har så klara minnen utav det där. Det är det som gör att man verkligen förstår att tiden går jäkligt fort. Alltså, det är helt klart. Jag tyckte också att det var häftigt att sitta och titta på alla de här och tänka, tänk att de där vågar stå på scen och få stå där och företräda ICA. Ja, så där kan det vara. Det betyder att det var precis 30 år sedan jag varit handlare också. 30 år sedan jag fick möjligheten att känna känslan av att äga min egen nyckel. Och det kommer jag ihåg lika varmt precis som den andra känslan. Jag kommer ihåg den första januari 1984 när jag hade tagit över Saltängens livs ute i Nacka. Och vi hade gjort inventeringen, alla andra hade gått hem. Och jag gick runt i butiken helt själv och tänkte, det är jag som låser upp och det är jag som låser den här butiken. Det var feeling, kan jag säga. Och jag tror att flera här inne känner igen den känslan. Det är ju det som är drivkraften. Ibland får vi såna här beskrivningar i media och annat om att vi är några näriga personer. Men jag tror inte att det är ICA-handlarna drivs utan närheten, utan det är andra drivkrafter som driver det. Men det är också rätt fantastiskt att en 24-årig kille som inte gick klart plugge fick möjligheten att bli ICA-handlare. Och det är också beskrivande för vår modell. Hur vi får möjligheten, killar och tjejer i unga år, att ta en butik. Jag visste ju knappt hur bokföringen skulle funka. Jag kommer ihåg så väl hur man sa till mig att tänk på det här med att papper och administration, det är viktigt, sa de. Jag var totalt värdelös på det. Jag satt kvar på kvällarna i butiken och flyttade högen från ena sidan och till andra sidan tillbaka. Jag hade ingen aning om varför jag flyttade de där jäkla papperna. Och det är väl just det här det handlar om i vår modell. Och jag tycker det finns många tider inom ICAs historia som är stora och avgörande. Men jag tycker att en av de mer avgörande tiderna i ICAs historia, det är faktiskt 60 och precis början på 70-talet.
Jag ska gå framåt sen. Jag var inte rädd för att jag ska dra i hela ICAs historia. Men jag tycker att det är väldigt viktigt. Det var en tid som modiga människor, modiga handlare satt i styrelsen, tog väldigt modiga beslut. Man beslutade att 1964 så skulle man hänga upp ett ICA-varumärke ovanför alla butiker. Fundera på den ner. Det var ganska tufft tror jag för många tjänstemän att åka runt och hänga upp de här och ta bort personifieringen av Petterssons livs och Svenssons livs och allt vad det kunde vara för någonting. Och så skulle det bli lite mer lika i någon mening, åtminstone med en rubrik ovanför dörren. Samtidigt så beslutar man sig för att det är viktigt att vi inte förlitar oss på att vår expansion ska bygga på att det är rika handlare runt om i landet som måste bygga butikerna. Utan ICA måste själva kunna ha kapital för att bygga butikerna. Och då sa handlarna i styrelsen, låt våra bonusmedel stå inne i 5 år så får ICA ett bra grundkapital. Och på det viset får ICA en egen kraft att expandera och rulla ut butiker. Parallellt med att man startade det här med butiksnätplanering, skaffa sig alltså en kunskap om hur infrastrukturen skulle se ut i varje kommun runt om i landet. Och dessutom 1973 då så kom ICA-avtalet. Och allt det här tillsammans gjorde ju att man rullade ut butiker. Man lät den som hade, var mest hungrig, hade störst drivkraft, hade mest kunskap, ta butikerna. Och det har vi ju sett att det var ju helt avgörande. Fredrik pratade om att 66 eller 67 då klövs de där kurvorna mellan ICA och Coop och sen har de aldrig kommit fatt. Glipan blir bara större och större. Och det här tror jag är väldigt viktigt att tänka på, inte minst idag. Fredrik pratade om de beslut som har tagits under hösten med framgångsfaktorer som vi talar om. Att vi ICA-handlare inte bara tittar ner på våra fötter och funderar på vad som är bäst för oss just nu, utan funderar på hur vi skapar förutsättningar för att framtida killar och tjejer ska få möjligheten på samma vis som vi har fått. Det tror jag är jätteviktigt. Jag är otroligt tacksam för min resa inom ICA. Otroligt tacksam att jag trots min ringa kunskap fick möjligheten en gång i tiden. Vi talar ofta om ICA som att ICA alltid haft en enorm framgång. ICA har haft en framgång på många olika sätt, men det har också funnits, kanske inte alltid så publikt, men det har funnits svåra tider. Jag ser Peter sitter här och du vet mycket väl hur det såg ut i slutet på 80-talet när ni började titta på möjligheten att slå samman de tre regionerna, Hakon, SV och Eol. För det första så tror jag att det var en mycket större, mer komplicerad händelse än när vi sålde ut en viss del av ägandet år 2000. Det var tre vitt skilda kulturer som skulle slås samman. Man hade inte samma IT-system, det var väldigt lite man hade gemensamt egentligen. Dessutom var två av de här tre regionbolagen var mer eller mindre konkursfärdiga. Jag tror det är viktigt att ha det med sig. Det har inte varit full framgång ständigt. Jag fick möjligheten att komma in i sektionsstyrelsen som det hette då, det som nu är distriktsstyrelsen, 1988. Jag ser Göran där. Det var en jäkla kul tid. Var vi fightades. Och det var ju precis det handlade om, att de var väl tyckte att det var jobbigt att ha en skrikhals utanför. Det var bättre att ta en innanför och ha lite kontroll på det. Men det var spännande att få möjligheten att komma in och se saker och ting innanför. Men man ska också veta att på den tiden, vi talar många gånger om det här, var handlarna för inflytande och så vidare. Ja, det är klart att vi hade inflytande då, Göran, men vi talar nog väldigt mycket om hur flygbladen skulle se ut eller om kollegan i butiken vid vi, om han följde programmet eller inte följde programmet. Jag lovar er, i alla fall i min värld och i min syn, så har handlarna aldrig haft så mycket inflytande som idag. Och det gäller även under hela 2000-talet. Det har inte bara att göra med att vi är majoritetsägare idag. Jag kommer också ihåg 92. Och då kamperade vi också ihop, Göran. Det var, jag tror både du och jag, det är kanske fler här inne. Vi stod på barrikaderna. Det var alternativa finansieringsformen. Kommer ni ihåg det? Bosse Malm vet jag här också. Var är du, Bosse? Där är du. Det var tuffa tider. Det var ni som satt i styrelsen, ni hade naturligtvis en mycket
bättre perspektiv och ett större helikopterperspektiv än vad vi skrikhalsar hade, som tyckte att det var för jäkligt att man skulle föra in vinstdelning. Jag stod definitivt längst fram på den här barrikaden och tyckte att det var för jäkligt. Men det är också någonting jag kan konstatera i efterhand, att vi i den här verksamheten, i den modellen vi har, så måste vi förlita oss på dem som faktiskt har fått möjligheten att få helikopterperspektivet. Ledningar, människor som sitter över styrelserna, de har oftast ett annat perspektiv. För det jag inte förstod då 92, det var att butikerna kommer ju bli väldigt mycket större. Det skulle ju bli interna stridigheter naturligtvis om avtalen skulle se ut som de gjorde innan 92. Om de skulle se ut så för alltid, då hade ju, jag är övertygad om att interna stridigheterna hade blivit förödande. Och vi hade utarmat lönsamheten i vårt bakomliggande bolag. Och 100-årsperspektivet som Fredrik talar om här, förutsättningen för det är att vi skapar ett starkt bolag i bakomliggande led och stark konkurrenskraft för butikerna.